ragazzo non solution, la nuit porte conseil. Oj, jag tackar bägge lagen för den nackning ni är i tid visat mig. Nästa övning börjar klockan tre, kommer tid, kommer ro. Och jag emotser en sportsligt adekvat duell. Paddel, mell, paddel, har jag vitser kört. I öst och väst, ett spel som trotsar tidens tyranni.